körfestival. Ja. Va? Nu börjar det. Nu börjar det. Alltså det här är bara alla medverkande. Ulrika Gamesson och jag är föreståndare för det här som heter Körcentrum Syd. Och det är vi som organiserar det här tillsammans med ODEU och kanske på kyrkan idag. Får du från pian? Stora steg uppåt. Semper.
snart ett år.